axelbrett, där växlar ni. Hjulben, köttbölle ska jag passera. Dra in. Koben, tryck ut. Hjulben, dra in. Koben, hjulben. Koben. Ser ni vad jag gör nu? Att det är på ytterskär och innerskär. Alltså innerskär, ytterskär. Innerskär, ytterskär. Man kan spänna fötterna om man vill. Man kan spänna tårna uppåt. Om ni tycker att det känns lite viktigt. Där står jag på ytterskär nu. Är ni med på det? Mm. Den är ju alltså som en spika. Den ytterskär, det är ju den. Och så faller jag över med all vikten. Innerskär. Och så sätter jag i på ytterskär. Då har jag fritt tryck. Istället för att jag sätter i på innerskär. Trycker först över min tyngd. Och sen trycker jag ifrån. Får jag jobba dubbelt. Då ska jag jobba med mig själv. Inte mot mig själv. Hela kroppen på en sida, hela kroppen på andra. Gärna. I. Också i position. Så kan, om du börjar, om du kommer ner dit. Så bara åker du vanligt tillbaks igen. Vi kör några varv. Yes. Så övningen är att trycka ifrån. Och trycka ifrån. Men jag måste komma fram med min överkropp. Lugnt och fint. Vi gör ju med den här cirkeln. För att man lyfter upp diskon. Jag tvingar den. Sida till sida blir ju lugnare åkning. Vill man ha mera attack och mera fart. Så använder man ju sig av den här cirkeln. Vilket också gör att man kan sitta mycket, mycket, mycket djupare. Sitta här nere och köra sida till sida. Det går inte för det blir bara pannkaka. Men att sitta djupt och göra en cirkel. Då får du också en, det blir som en centrifugalkraft varje gång. Tju! Bara. Är du med? Sekunder. Så känner vi att vi flyttar till mål den ena foten till den andra. Och sen ska vi gå över till köra händerna på ryggen. Vi börjar med fram och tillbaks. Med den här övningen. Vänta på att alla kommer över, kör vi tillbaks igen. Och sen kör vi två också med händerna på ryggen. Vi börjar med det. Trycker mig över på andra. Näsa ner mot, näsa ner. Men helt en halv gang jag håller den här avståndet. Och jag trycker med hälen. Från sida till sida. Yes.
Nej då, pingvinen som William gör. Sida från sida. Och så skapas det fart. Bara genom att flytta kraften.